Vi övergår då till punkt 20 i justitieutskottets betänkande nummer 10. Åtgärder till skydd för Sveriges säkerhet vid överlåtelser av säkerhetskänslig verksamhet. Ordet går först framförande till Mikael Damsgaard, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, frågan om att främmande makt kan använda icke-militära medel som uppköp och direktinvesteringar för att skapa politiskt inflytande är en fråga som har kommit att få allt mer uppmärksamhet. Idag saknas regler om överlåtelse av säkerhetskänslig verksamhet i Sverige. I en tid då omvärlden blir allt mer orolig är behovet av att förstärka den svenska lagstiftningen tydlig. Moderaterna har varit drivande i frågan en längre tid och pekar på riskerna med såväl utländska direktinvesteringar som överlåtelser av säkerhetskänslig verksamhet. Vi lyfter behovet av att få ett svenskt granskningssystem för direktinvesteringar på plats våren 2020 när det stod klart att coronakrisen innebar en risk för att fientliga statskontrollerade aktörer skulle kunna använda den ekonomiska krisen för att köpa upp vital infrastruktur eller företag av nationellt intresse. Vi välkomnar därför att regeringen nu har gått fram med en proposition om förändringar i säkerhetsskyddslagen som syftar till att stärka Sveriges säkerhet vid överlåtelser av säkerhetskänslig verksamhet. I den moderata följdmotionen till den här propositionen lyfter vi fram fem punkter där lagstiftningen emellertid kunde ha förbättrats ytterligare. I regeringens proposition finns det inga tydliga tidsgränser när det gäller förslagen till samrådsförfarande vid överlåtelse av säkerhetskänslig verksamhet. Istället hänvisas till förvaltningslagen som säger att ärenden ska hanteras så enkelt, snabbt och kostnadseffektivt som möjligt utan att rättssäkerheten eftersätts. Att skapa tydlighet kring tidsgränser är en styrka. Det skapar förutsägbarhet i systemet för de aktörer som är påverkade. Moderaterna anser att det bör införas tidsgränser när det gäller samråd i samband med överlåtelse av säkerhetskänslig verksamhet i Sverige. Införande av bortre gräns för samrådsbeskeden skulle skapa tydlighet och förutsägbarhet för de som är involverade i processer som rör de här överlåtelserna. Det handlar om processer som ofta både är tidskritiska och komplexa. Möjligheten att i förväg veta hur länge man ska behöva vänta på ett besked är därför önskvärd. Begreppet Sveriges säkerhet är centralt i säkerhetsskyddslagen. Det finns emellertid ingen tydlig definition av vad begreppet Sveriges säkerhet konkret innebär. Med tanke på att begreppet Sveriges säkerhet inte är helt enkelt att ringa in och att det i alla lägen inte heller lämpar sig för att vara helt offentlig kring de här uppgifterna så finns det bör finnas goda möjligheter till stöd och vägledning för de verksamhetsutövare som berörs. Det kommer att vara många verksamheter och överlåtelser som befinner sig i en gråzon i fråga huruvida de är föremål för samråd eller inte. Det är glädjande att ett enigt utskott föreslår att riksdagen riktar tillkännagivande till regeringen både om att regeringen bör återkomma med förslag om tydliga tidsgränser för samrådsförfarandet och att regeringen måste säkerställa att samrådsmyndigheterna kan erbjuda verksamhetsutövare stöd i form av dialog och vägledning. Avseende de fyra reservationerna som vi har tänkte jag säga några ord om frågan om överklagande instans. I propositionen föreslås att samrådsmyndighetens beslut om föreläggande under samrådet ska få överklagas till förvaltningsrätten i Stockholm. Möjligheten att överklaga samrådsmyndighetens beslut är viktig och en del av ett rättssäkert handhavande. Moderaterna anser i linje med utredningsförslagen att överklagande istället bör ske till regeringen. Det är en mer rimlig modell än alternativet att tolkningar och eventuella implikationer för Sveriges säkerhet ska avgöras av domstol.
Förfarandet skulle också vara i linje med riksdagens tillkännagivande till regeringen om att överklaganden i ärenden som berör tillstånd för nästa generations mobilnät ska kunna överklagas till regeringen istället för en förvaltningsdomstol. Det bör också tilläggas att intressen som rör Sveriges säkerhet ska väga tungt på samma sätt som sker när det gäller processen kring tillstånd för krigsmaterielexport. Kammarrätten påpekar dessutom att som förslaget nu ser ut finns det två olika processer gällande föreläggande och förbud. Det kan enligt kammarrättens mening leda till att det finns en risk för parallella processer om samma sak. Och jag vill därför yrka bifall till reservation 1. Slutligen vill jag säga några ord om betydelsen av tillräckliga resurser avsett för att hantera samrådsförfaranden. Den nya lagstiftningen träder i kraft den 1 januari 2021 och det innebär att de berörda myndigheterna har relativt kort tid på sig för att rekrytera kompetent personal och utbilda för de nya arbetsgifterna. Det innebär att det finns en risk för att bedömningar och samråd rörande överlåtelser initialt kan dra ut på tiden. Eventuella förseningar riskerar att få negativa konsekvenser vad gäller säkerhetsaspekterna, men en omständlig process rörande överlåtelse kan också skrämma bort utländska direktinvesteringar i verksamhet som kan beröras av den nya lagstiftningen. Ytterst handlar det om att Sverige ska vara ett säkert och attraktivt land att investera i, där alla aktörer kan förvänta sig förutsägbara och rättssäkra processer. Regeringen har tillfört resurser till Säkerhetspolisen, Försvarsmakten och ISP för arbete med säkerhetsskydd. Försvarsmakten och ISP får dock endast mindre tillskott. Och vi från Moderaternas sida anser därför att regeringen inför vårändringsbudgeten bör göra en avstämning av hur det går med implementeringen av den nya lagstiftningen och vid behov skjuta till ytterligare medel för att kunna säkerställa att lagstiftningen kommer på plats. Tack så mycket. Tack för det. Då går ordet för anförande till Helena Wilhelmsson, Centerpartiet. Varsågod. Tack talman. Det är bra att regeringen nu tar ett första steg mot att en bred och permanent reglering kring överlåtelser av säkerhetskänslig verksamhet och viss egendom av betydelse för Sveriges säkerhet. Det finns ett stort behov och Sverige har till skillnad från många andra länder saknat en sån reglering. Det är väl känt att utländska aktörer använder sig av både olagliga och lagliga metoder att tillförskaffa sig information som kan vara av betydelse för svensk säkerhet. Det finns en problematik kring bland annat utländskt övertagande av känslig infrastruktur och teknologi i Sverige. Också för företag som bedriver säkerhetskänslig verksamhet enligt säkerhetsskyddslagen. Talman, genom det förslag som nu ligger på riksdagens bord genomför regeringen delar av betänkandet kompletteringar till den nya säkerhetsskyddslagstiftningen. Samtidigt avser regeringen återkomma till resterande förslag i betänkandet och också återkomma till frågan om granskning av utländska direktinvesteringar och om hur säkerhetsskyddslagstiftningen ska förhålla sig till detta när direktinvesteringsutredningen slutredovisar sitt uppdrag. Vi vill påminna om att till exempel media är ett av fem identifierade områden som bedöms vara skyddsvärda av kommissionen. Talman, det är bra att regeringen avser återkomma med ytterligare reglering innehållandes förslag från de två nämnda utredningarna. Men Centerpartiet vill att regeringen också inkluderar förslag som finns i slutbetänkandet som lämnats av Kommittén för förbättrat skydd för totalförsvarsverksamhet. Som bland annat innehåller totalförsvarsrisker kopplat till kontroll över egendom inom vissa geografiska områden. Det är en viktig men idag frånvarande del för att Sverige ska ha en nödvändig och heltäckande reglering på det här området. Genom utvalda förvärv eller nyttjanden av egendom i Sverige kan främmande makt försvåra för svensk försvarsverksamhet, utöva olaglig underrättelseverksamhet eller på annat sätt stödja en verksamhet som är riktad mot Sveriges säkerhet att äventyra den. Detta måste regleras och Kommittén för förbättrat skydd för totalförsvarsverksamhet har förslag som skulle ge Sverige en nödvändig och mer heltäckande reglering på området. Något som regeringen säger att de ser ett behov av. Talman, jag stöder den liggande propositionen men menar också att de två tillkännagivanden som beskrivs i betänkandet är oerhört viktiga och som kommer från Moderaternas följdmotion. En bortre tidsgräns för samrådsmyndigheten
handläggningstid är rimlig, inte minst ur rättssäkerhetssynpunkt. Likväl stöd och vägledning för verksamhetsutövare, vilket också både försvars- och utrikesutskottet tillstyrkt. Jag yrkar härmed bifall till reservation 3. Tack för det. Då går ordet för anförande till Johan Persson, Liberalerna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, Sverige och svenska viktiga intressen är inte till salu. Därför är det här betänkandet och det här beslut som vi kommer fatta här i kammaren väldigt, väldigt viktigt. Världen förändras ständigt och inte minst kan den förändras extra mycket under tider av kris och katastrofer. Och just nu är världen inne som bekant i en vidrig pandemi. Och det är en sån kris som kan rita om kartan vad det gäller geopolitiska styrkeförhållanden. Och vi vet också att ekonomiskt så kan länder utsättas mycket hårt, under mycket hårt tryck beroende på just dessa kriser. Förra året så trädde den nya säkerhetsskyddslagen i kraft. Detta välkomnar såklart Liberalerna. Där skärpte vi kraven på myndigheter och företag att skydda känslig information och verksamhet som är av betydelse för just Sveriges säkerhet ur ett brett perspektiv. Ett arbete som grundar sig naturligtvis på ett EU-samarbete där vi inom EU har identifierat att många länder är väldigt utsatta och att vi måste bättre försvara de värden som EU står för vad gäller demokrati, marknadsekonomi och mänskliga rättigheter inte minst. Och den här säkerhetsskyddslagen innebar en väldigt tydlig ambitionsökning, vilket gjorde det bättre och lättare att skydda oss från då hot utifrån. Och nu så behandlar vi en förstärkning av den här säkerhetsskyddslagen och kompletteringar. Det handlar om att Säpo och Försvarsmakten ska få från och med nästa år kunna stoppa försäljningen av företag som driver säkerhetskänslig verksamhet. Det kan handla om infrastruktur, det kan handla om energi eller telefonkommunikation. Det kan vara såväl privat som offentlig verksamhet. Och tanken är ju att flera av vårt lands strategiska verksamheter ska kunna skyddas. Och inte bara så som det är idag vad det gäller kärnteknik eller försvarsmateriel. Fru talman, det är ett 15-tal stater som bedriver olika former av säkerhetshotande verksamhet i Sverige och mot vårt land. Under de senaste 5 åren kan Säkerhetspolisen se att detta intensifierats. Främmande makter lägger ner stora resurser, mycket tid och enorma summor med pengar och lägger sina tekniska resurser för att systematiskt angripa och identifiera svenska verksamheter som man antingen vill ta kontroll över, spionera över eller som nu kan vara aktuellt att förvärva och köpa upp. Jag vill påminna kammaren om att bara Kina har de senaste 4 riksdagarna köpt upp 65 företag för över 100 miljarder i vårt land. Däribland Volvo, Cars, Filmstaden. Man har köpt in sig Oatly, man har köpt in sig Acne, man har köpt in sig AB Volvo. Och nu är det väl inte riktigt så att havremjölk och snygga jeans är direkta problem för utländska investeringar. Men såväl kulturinstitutioner och högteknologiska transportlösare kan vara strategiska framåt. Vi från Liberalerna tycker att det är bra att regeringen fortsätter det här arbetet. Det här är ett steg på vägen som har drivits fram från riksdagen, delvis för att det är akut till följd av den pågående pandemin. Vi står bakom betänkandet från Liberalerna. Vi tycker att de medskick som görs från utskottet är viktiga att ta med, de här tillkännagivandena, och att regeringen snarast kommer tillbaka. Vi har en reservation om försvarsmateriel som vi redan nu vill markera tillsammans med andra partier, och jag yrkar därför bifall till reservation 2 i betänkandet, men i övrigt bifall. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet för anförande om högst 4 minuter till Petter Löberg, Socialdemokraterna. Varsågod.
Fru talman, Sverige är ett öppet och ett välkomnande land och ska så förbli. Vi tror på samarbeten och vi tror på en fri handel. Det har tjänat oss väl genom historien. Världen behöver Sverige och Sverige behöver inte minst världen. Att utländska företag investerar och etablerar sig i Sverige är avgörande för att skapa jobb och tillväxt i detta land. Och det kommer att i synnerhet vara en avgörande faktor för den ekonomiska återhämtningen efter denna pandemi. Men vi får naturligtvis inte vara naiva. Blåögt titta på när främmande stater använder strategiska uppköp för att skaffa sig säkerhetspolitiska fördelar. Det här är en strategi vi har sett på många håll i världen och vi är naturligtvis inte förskonade. Säkerhetspolisen och flera andra myndigheter varnar sedan en tid tillbaka för att de här övertagandena av känslig infrastruktur och teknologi i Sverige kan skada Sveriges säkerhet. Risken har ökat dessutom under pandemin. Det är många företag som har det svårt ekonomiskt och i det läget så är man också extra exponerad för uppköp och övertaganden av utländska aktörer. Även EU-kommissionen har framhållit att spridningen av detta virus som plågar oss har ökat risken för att aktörerna försöker förvärra. Inte minst inom hälso- och sjukvårdssektorn finns det stora risker. Utifrån detta så är dagens lagförslag som vi debatterar idag otroligt viktigt och något som också hanteras i ett snabbspår under detta år. Det är också viktigt att poängtera att som vanligt när det handlar om Sveriges säkerhet så har vi en bred samsyn även om det finns en del synpunkter på marginalen som vi kan se när det gäller några reservationer. Men vi har ju även gått med på tillkännagivanden där. Förslagen syftar i alla fall, som ni har pratat om flera talare, om att garantera och förhindra att uppköp av säkerhetskänslig verksamhet inte ska ske. Och då handlar det inte minst om kritisk infrastruktur, energisystem, elektroniska kommunikationer och det inte minst aktuella 5G-nätet. Med det nya förslaget på plats så måste säljaren samråda med berörd myndighet. Man kan inte besluta hur som helst utan man kan myndigheten har ett inflytande över processen och har också möjlighet att utfärda ett förbud om en försäljning om det är så aktuellt. Vi tar genom den här nya lagstiftningen ett viktigt steg även om det inte är det enda för vi behöver också ta ett större helhetsgrepp som ni kunde läsa i betänkandet naturligtvis. Det viktiga i denna debatt tycker jag också att peka på att idag handlar om att det är ett långsiktigt arbete. Till exempel så har vi ju en direktinvesteringsutredning på gång där man ska göra en helhetslösning för den här problematiken som finns. Och därför så är det vissa saker här som kanske kan uppfattas saknas i det här snabbspårsförslaget. I övrigt då när det gäller sakfrågan så har ju våra tidigare talare gått igenom på ett väldigt bra sätt vad det handlar om. Utifrån denna helhet så finns det enligt vårt sätt att se saken inte skäl att ytterligare yrka på tillkännagivande än de som redan är gjorda. Utan jag yrkar bifall till betänkandet så som det ligger. Tack så mycket. Tack för det. Och då det inte finns fler talare anmälda frågar jag kammaren om debatten med anledning av justitieutskottets betänkande nummer 10. Åtgärder till skydd för Sveriges säkerhet vid överlåtelse av säkerhetskänslig verksamhet därmed avslut.